Petter alltså. Mirza laddar upp med match med lite golf med Petter här. Ska man träffa bollen? Den kom du. Kristian, vad tyckte du om det där skottet? Det var jävligt bra gjort faktiskt. Han får en chans till. Kostar 10 spänn för att få det. Ja då. Den är bra. Han landar. Men du, det är inte hockey. Du ska inte... Den första var iskall. Det är nothing. Det är nothing. Va? Hur känns det? Känns som jag kanske ska börja på det. Nej, vi andra har det inte märkt. Kan du inte låta Balla testa den? Balla, vill du testa den? Ja, ska sticka ihop. Nej, nu backar vi ändå. Går du från samma sida, eller? Jag ska gå bort härifrån. Jag tror han svänger klubban och skiter i bollen. Nej, han kan vara bra för det. Ja, jag ställer bakom dig där nu. Han kanske testade bara. Kom igen, Tiger. Kom igen då, Balla. Kom igen, visa dig, Tiger. Tiger? Alex, slå ändå också för att se. Men inte använda klubban. Hey, håll det, håll det. Måste se bollen. Måste vi testa? Nej. Jag vill se dig skjuta en gång, Christian. En gång. Kom, Alex. Regarde.